När jag kommer till fotbollsplanen, det är en och en halv timme jag ska inte tänka på någonting annat än att spela fotboll och springa efter bollen. Och det gör mig mycket lugn. Jag behöver inte tänka på negativa tankar. Fotbollsförhåll, det är inte bara fotboll, utan det handlar om att lära mig mycket om livet också. Erikshjälpen kämpar för barns rättigheter. Och här i Göteborg jobbar vi med Football for All, ett projekt där vi försöker att ge ungdomarna en chans att hitta sin plats i samhället med fotbollen som redskap. Genom projektet får ungdomar som lever i utanförskap eller de som lever i riskzonen för utanförskap chansen att utvecklas. Alla ungdomar behöver ett positivt sammanhang och sunda förebilder. Och tillsammans med lokala föreningar och lokala fotbollsklubbar skapar vi inkludering och hopp. Tränare har gett mig mycket. Nu jag också ska bli tränare och stötta andra ungdomar som har det jobbigt.